Väskan är packad. Dags för Wings for Life. Välgörenhetsloppet till förmån för forskning kring ryggmärgsskador. Lite annorlunda loppformat. Här startar ju allihopa runt om i världen. Virtuellt eller på plats på olika ställen. Vi är väl 200 000 runt om i världen. Och en halvtimme efter oss så startar en förföljelsebil. I början långsamt och sen ökar den tempot. Och när den hinner i kappen, då är loppet slut. Får man se hur långt det blir. Jag hoppas väl på att kunna klara av en mara. I alla fall. Så nu iväg till Hagaparken. Försnack nu då. Hur känns det inför Wings for Life? Wings du? Wings. Ta lite av skjuts. Jag får inte springa tyvärr. Eller får jag? Får springa, men jag kan inte. Nej, det är tråkigt. Och du går för vinst. Jag går för vinst. Nja. Regerande kämp, men det var nog engångsföreteelse. Uppvärmning. Uppvärmning. Kroppen känns bra. Det är god stämning, det ser ni. Sen får man vara ödmjuk. Man får gå ut, köra hårt och så får man bara ge det kroppen och igen. Jag är väl laddat, men inte med Red Bull så mycket. Men ni är laddade. Yes. Here we go. Bladad. Lycka till boys. Nu kör vi. Kör hårt. Ja, 5 mil. Ja, 5 mil. Ja, annars skulle jag inte vara här. För någonting. 5, 4, 2, 1. Första kilometern i jord på 4.20. Hur går det för dig? Kommer det gå? Ja, det går väldigt. Ja, det går fint. Öppnat lite för fort. Kommer in på varmning 4.10 tempo. Får bromsa upp det lite. Jaha. De har kutat 2 varv. Helt ensam är jag ju nu. Det är ingen runt omkring mig. Tredje gången på väg upp för den här backen. Den är faktiskt jobbig. Man får ta i. Eller... Man blir trött av den helt enkelt. Uppe för backen. Ho! 1 mil, 42.10. Lite olika strategier i det här loppet. Man gör vad man kan och vad man känner för. Helt enkelt. Går det bra för er? Mycket bra tycker jag. Härligt. Det går för dig. Toppen. Härligt. Går det bra? Det går bra. Härligt. Kom igen! Kör här, går det bra? Ja, kör. Kanon! Inför varmning igen. Sprungit 16 km. Magen börjar redan vara lite besvärlig. Det blir lite tufft att få klara näringen. Men ja. Går det bra? Det är bra. Kom igen. Häng i. Välkända ryggar. Go! Bra, Magnus! Ja, det är härligt. Det är hårt. Det är lätt. Halvmaran 100 meter på... knappt 1.28. Ja, här har en del börjat parta. Eller parta, jag vet inte. Gå lite. Vad tycker du om Red Bull? Det är inte dåligt alltså. Det är en jävla söndag. Klär en varmning. Men nu är tempot 4.19. Och jag har det jobbigt. Så jag får vara nöjd om det blir en mara. Tja, hur går det? Tungt. Ja, det här kommer bli jobbig. Då, häng i. Nu ser pigg ut. Ja, jag har problem med magen. Jag är på väg att spy som vanligt. Okej, okay, då. Ja. 9 kilometer. Och varvning 7 kanske. Nu är det mycket folk här. Ja, där uppe ligger tälten. Där får inte jag vila. 32 kilometer jorda. Tror in på sista milen för maran. Jag har varit ute i 2.16. 2.17 ungefär. Varv 33, eller kilometer 33 på min spellista spelar Don't You Know We're Gonna Crash med Shebang. La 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 la, you know you're gonna crash. La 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 la, you know you're gonna crash.
Hagaparken, koppartälten och jag är trött. 4:43 på sista. Jag är varvat. Det sägs att jag leder. Jag vågar inte tro på. Fan vad jobbigt. 41,8 står det på klockan. 3:00 i tid. Jag vet inte fan. 43 kilometer. Fy fan. Nu stannar jag snart. Snälla, bry upp hunden nu då. Kom och ta mig då. Catch your car, where are you? Catch your car. And that's it. Well done, man. Good job. Beautiful. Åh, 43 kilometer vet jag. Placeringen vet jag inte. Men jag kan ha vunnit. Här i Hagaparken. Det vill säga worldwide. Nej. Då får man lite skjuts in i mål. Så jävla skönt. Jossan. Ja. Du var snabbast av tjejerna. Berätta, vem är du? Jag är... långdistanslöpare, kör mycket sociala medier, TikTok, Jossan Jonsson. Jag har också dokumenterat hela loppet, älskar att springa långt. Planen var lång, eller lugnt långpass idag, men det blev lite för mycket långt och länge och snabbt. En lite dryg mara. Ja. Men... det var bara några hundra meter mellan oss. Det var det, men det var kul. Fan vad bra kört. Tack snälla, ja, underbart. Vi ses på tävlingar. Ja, vi, ha det bra. Mår inte prima. Det röjer ett tag innan jag kan köra. Sådär, försök nummer 2. Nu har man druckit lite cola och sådär, blivit omhändertagen. Så nu kör vi hem.